alla mina vänner. Ni vet, man kan åka runt hela jorden. Det finns en rätt som alltid förknippas med Sverige. Och det är köttbullar. Swedish meatballs. Du kan äta dem i Minnesota, Bangkok, Peking, Sydney, Skövde, Luleå, Stavanger. Och typ på varenda IKEA som finns över hela jorden. IKEA kanske inte är lika bra som de här som vi ska göra. Men vi ska göra en fantastisk köttbulle idag. På gammaldags manér. Och vad behöver man när man gör köttbullar? Ja, de här köttbullarna vi gör idag så behöver man nötfärs, fläskfärs. Man kan hoppa fläskfärsen. Jag tycker det blir godare och rundare smak av det. Vi behöver lite havregryn. Jag gillar havregryn i mina färsrätter. Man kan använda potatis, man kan använda ströbröd, man kan använda knäckebröd också. Man kan strunta i det, men då blir det lite köttigare smak. Havregryn gör att det blir lite mustigare och jag skulle säga att de blir... Man känner att de är nyttigare helt enkelt. Ja, det blir nyttigare. Lite mer fibrer och så. Sen ska vi krydda dem på lite gammal manér. Vi ska ha lite kryddpeppar, vi ska ha lite svartpeppar och vi ska ha lite vitpeppar igen. Salt och peppar såklart och så ägg och lite vatten. Och vi behöver såklart lök. Till det här så ska vi ha pressgurka. Den här kommer bli så här tunna grejer som vi blandar med ättika och socker och lite vatten och persilja. Sen ska vi råra lingon. Jag glömde ju lingorna. Det som är bra när man lagar mat ibland är att man får springa mycket så här. Så att man slipper träna sen. Vi ska råra lingon. Och sen ska vi göra potatismos på de här superhärliga mjöliga potatisarna. Så, vad börjar vi med? Jo, vi börjar med pressgurkan. Pressgurka. Det är ju tunt skivad gurka som ligger i en ättikslag med lite persilja och lite peppar. Och den här lagen, det är en sån här klassisk 1-2-3 lag. Det är en del ättika, alltså en del 12% ättika, två delar socker och tre delar vatten. Och sen så är det några drev på en vitpepparkvarn och så är det hackad persilja, lite salt och så den här tunt skivade gurkan som man lägger i press i den här lagen. Så att vätskan i gurkan pyser ut lite grann i den här lagen. Och så suger den åt sig den här goda ättikslagen. Och den tar lite längre än allting annat att göra, så vi börjar med den. Okej, då börjar vi med att göra lagen. Sådär. Lät nästan som när Christer Pettersson kräckte en Flara Explorer. Okej. Det är 12% ättika det här. Eller, vad säger jag, det är 24% ättika det här. Så att vi börjar med att spe den. Den är väldigt koncentrerad. Nu har vi ungefär en deciliter ättika. Där låg det någon konstig grej. Två delar socker. Tre delar vatten. Ättikgurka är ju fantastiskt gott. Passar ju till massor med grejer. Hamburgare, slottstek, god sallad kanske. Skinksallad eller något. Så rör man det här till sockret löser sig. Nu ser det lite vitt här från sockret. Kör lite peppar på en gång. Då tar vi 1, 2, 3, 4. Fyra kvarna peppar. Så medan det här löser lite. Då tar vi lite persilja här som vi ska hacka i. Jag gillar när det är ganska rikligt med persilja i pressgurkan. Går ju lika bra, det går ju bra att använda kruspersilja också, men jag föredrar slätbladig persilja, eller bladpersilja som det kallar. Jag tycker inte den är lika järnig i smaken. Och det där, man behöver ju inte ha det superfint liksom, men det kan ju vara schysst med lite schyssta bitar sådär. Här har vi då själva lagen. Och en sån här typ av lag som jag har gjort här också. Det går att pickla lök i den. Det går att pickla kål i den. Räddis är jättegott. I samma typ av lag som det är här. Liksom. Klassisk 1-2-3 lag. Sockret smält. Då tar vi tag i gurkan. Vanlig slanggurka. Och sen, man kan göra det här med en osthyvel eller en mandolin. Eller här har vi ett tryffeljärn. Det funkar hur bra som helst. Lite fint skivad gurka här.
lägger vi ner den i den här lagen. Och då, precis som namnet säger, pressgurka, så ska vi pressa den här nu. Så. Sätter vi ihop den lite fokuserat så. Och så tar vi en liten skål här. Och så pressar vi. Sådär. Sätter vi den här, vid sidan av. Kan vi sätta en lite tyngre skål på den så pressar. Då var första delen klar. Sen gör vi de rårörda lingorna. Då har vi lite tinade frysta lingon här. Och så har vi socker. Och då är ration, det beror på egentligen hur syrliga man vill ha dem. Jag vill ha dem lite syrliga. Så vi kör i ungefär en halv deciliter socker här till de här. Och det här är ungefär 2,5 deciliter lingon. Och så precis som det låter, rårörda lingon, så rör vi här tills det liksom börjar smälta lite grann. Och då, eftersom de här lingonen är tinade och har varit frysta, så går de lättare sönder exempelvis än om du har plockat lingon. Så direkt börjar sockret smälta här. Nu har de här stått och rört sig några minuter. Och så de kommer ju stå ett tag, så sockret kommer smälta helt och hållet. Vi kommer röra dem lite grann hela tiden medan vi gör den här maträtten. Så ställer vi undan den. Nu tar vi och blötlägger havregrynen. De ska ju svälla lite grann med lite vatten. Och vi har ungefär 500 gram färs. Och då tar vi nästan 1 deciliter havregryn. Och så lite vatten. Det gäller inte att ta för mycket vatten. Liksom. Där någonstans. Så får det där stå medan vi hackar lite lök. Som vi ska ta och steka. Och sen blanda med havregrynen och färsen. Nu har vi hackat lite lök. Ska vi ta och steka upp den här lite grann. Tar vi lite olja. Och så lite smör. Nu undrar ni kanske varför man tar både olja och smör. Jo, oljan tål högre värme än vad exempelvis smöret är. Har du direkt smör i en panna, det går ju självklart att göra det. Men då finns det stor risk att du kanske bränner smöret. Och då smakar det inte gott. Däremot om du har lite olja i, det gör att du kan ha högre temperatur på smöret i fallat. Som du ser här på sidorna nu, då börjar det liksom bli... Smöret börjar bli brynt. Jag väntar antingen att smöret börjar bli lite brynt innan jag brer ut den hackade löken. Här då. Och då, löken i den här rätten, den fungerar egentligen mestadels som en smakbärare. Liksom. Ofta när jag gör köttbullar på en restaurang, då steker du lök i stora bitar och sen kör du det i en mixer och blandar i den tillsammans med ströbrödet, havregrynen eller potatisen som är liksom utryckningsmatsan. Eller utryckningen för att göra köttfärsen saftigare. Liksom. Tar vi lite vitpeppar, lite svartpeppar. Tar vi lite några kryddpepparkorn, då blir det lite mustigare smak. Kryddpeppar är väldigt underskattat. Här har vi lite mald kryddpeppar. Som ni kollar här, nu börjar löken verkligen bli brynt. I med lite kryddpeppar här i. Behövs inte så mycket. Det är liksom, det är en ganska kraftig smak, men det är en rund, fin smak. Perfekt brynt god lök. Eller vi den här i havregrynen som börjar svälla. Som ni kollar här nu. Då, och i och med att vi kryddade med svartpeppar, vitpeppar och kryddpeppar i fettet här med löken. Då har vi parfymerat det. Vilket gör att vi får en rundare och djupare smak i köttbullarna. Sånt här litet hack. Nu tar vi i färsen. Nu tar vi i fläskfärsen. Så. Och nötfärsen. Ägg.
Vi tar lite mer peppar. Så. Och salt. Saltet är ju bra för det binder färsen. Så att det blir liksom mera... Köttbullarna liksom, de drar ihop sig ordentligt. Så blandar vi det här. En bra grej att tänka på när man håller på att göra färsrätter, exempelvis köttbullar eller järpar eller och så vidare, det är att blanda den åt samma håll. Jag ska säga, det blir som små trådar som binder ihop köttfärsen. Nästan som man blir andfådd när man gör det här. Men det är tecken på att man behöver träna mer. Eller jag tror att det är för att jag står och håller andan när jag gör det. Det är nog därför. Nu har vi köttbullefärssmeten klar här. Ställer vi den åt sidan. Potatis. Vi ska göra potatismos nu. Ett litet hack för att få en godare... Heter det godare? En godare och mera smakrik potatismos är att koka potatisen med skalet på. Och då ett litet trick man kan göra för att skala dem lätt efteråt, det är att liksom göra ett snitt runt hela potatisen så här. Då blir de ganska lätta att skala efteråt. För det är ju jobbigt att skala en potatis som är skogsvarm. Det är också viktigt när ni håller på med potatis att göra potatismos. För om potatisen svalnar, då är det lätt att det blir klister av den. För då stärkelsen i potatisen, den omvandlas och blir nästan som tapetklister när ni sen mosar den tillsammans med mjölken och smöret och kryddorna och det liksom. Så lägg ett litet snitt runt så här. Självklart räknar det inte. Alltså. Ja. Ögonmått 0. Ögonmått. Kolla hur bra det blev. Täckte ju så in i helvete. Kolla. Och salt. Saltar ni mycket potatis och grönsaker sådär när ni håller på hemma? Jag tror de flesta saltar för lite. Det kan man salta för lite. Kan man salta för mycket? Ja. Så, potatis. Nu ska vi göra köttbullar. Köttbullar, köttbullar. Ge mig mera köttbullar. Alltså köttbullar är ju... Jävlar vad gott det är med köttbullar. Då, när jag gör köttbullar brukar jag förtrilla dem, som man säger. Så här, rulla köttbullar brukar man kalla för att trilla köttbullar. Så då tar jag ett litet bläck så här. Så blöter jag med lite vatten. Och sen kör jag vatten på tassarna. Och sen så trillar vi köttbullarna. Och jag gillar köttbullar som är inte för små och inte för stora. Men sådär, lagom liksom. Lite mindre än en pingisboll. Jag glömde ju förklara varför jag hade lite vatten här på bläcket. De flesta vet ju säkert om det, men det är för att köttbullarna inte ska fastna i den här plåten. Så när vi steker dem här sen så blir det, glider de av väldigt lätt på den här fina plåten. Det här är ju gott alltså. Gillar ni köttbullar som ligger i såsen eller vill ni ha dem separat? Jag personligen vill ha dem i såsen så att de blir så här. Ah, gott. All right. Lite olja. Vanlig matolja. Lite smör. Bryner vi smöret här. Vi ska ha bra värme så vi verkligen får brynta köttbullar. För det är viktigt. För vi ska göra en gräddsås på det här sen. Och då... I och med att vi bryner dem så karamelliserar vi lite grann av köttsafterna och det blir en väldigt god skysås kommer det bli. Som vi kommer att ha lite grädde i och lite lingonspad också. Och ett litet hack. Vi ska även ha lite ansjovis i själva såsen. Så, fint. Och sen är det bara att slanta i dem här eftersom vi ser hur lätt de trillar av. Thank you.
då, medan de står och steker här, då kan man ta lite grann så här på ytan. Smaka av det, för då känner du om du behöver liksom mer salt eller mer kryddor överhuvudtaget. Det behövs lite mer salt här, känner jag. Där. Det här är så, det är så gott, det är så gott. Nu tar vi och lyfter ur köttbullarna här ur. Och nu ska vi göra såsen. Och de här är ju nästan klara. De är en liten kärna inuti. Och vi låter det sista koka klart i såsen. Jättefin karamelliserad yta på de här. Nu har vi jättemycket, liksom, kolla här i botten här. Allt det här liksom, flärpet här, det är ren köttsmak. Så vi ska hämta en liten visp faktiskt. Nu tar vi lite mjöl. Vi ska reda den här. Då bryner vi mjölet. Så liksom vispar vi upp allt mojs i botten. Och bryner mjölet. Då får vi lite djupare färg i skyn. En klassisk steksky liksom. Idag använder de flesta lite så här buljongtärningar eller fond och grejer. Men i det här som sitter här i så är det enormt koncentrerad smak. Tar vi lite mer kryddor, lite mer peppar, lite grann. Lite vitpeppar. Och lite mer salt. För vi ska använda en grej till som är lite salt. Det tar vi sen. Då tar vi lite grann av den här lingonspaden, eller liksom söta lingon. Det är liksom koncentrerat lingonsocker kan man ju säga. Väldigt härlig god smak av det här. Ska vi se vart det bär hem det här då. Ja, djup smak. Djup smak. Då tar vi lite grädde. Det ska vara gräddsås där. Då finns det ju massor med olika varianter här. Vissa har i lite ädelost. Vissa har i morötter. Ganska många har ansjovis i. Det tycker jag det ska vara. Så vi ska ha i lite ansjovisbad här i. Har vi en burk vanlig ansjovis. Har vi spadet där i. Sådär någonting. Jag vill koka ihop lite grann. Ska vi se hur det smakar. Nu börjar det komma. Och jävlar du. Ser skön runt smak. Där. Nu tar vi i köttbullarna. Och då, om ni kollar här på köttbullarna nu. Här är det ju massor med köttbullebuljong liksom, eller köttbullefond kan man väl säga. Våra vänner potatisarna här, de är klara. Det är dags att göra mos. Så jag ska hälla av potatisen. Går vi bort hit till den eminenta diskon. Det är varmt. Vi häller ur dem helt enkelt. Det är varmt. Varmt. Låter vi dem där bara ånga av lite grann. Vi lägger den under en handduk. Det kommer göra att fukten som ångas upp gör att skalet lossnar lättare. Lite trick sådär. När man gör potatismos, det finns ju olika sätt att göra på. Men det vanligaste är, man har oftast mjölk. Då tar vi lite mjölk här i. Sådär inga ungefär. Och så behöver vi smör. Smör, man kan inte göra potatismos utan smör. Och det är inte gott med margarin heller. Smör ska det vara. Det ska vara rikligt med smör. Sådär. Och sen är det en smaksak. Vill man ha svartpeppar eller vitpeppar? Eller, ja, vad vill man ha? Vi tar lite vitpeppar idag tycker jag. Så. Och lite salt.
Så där någonting. Och så sätter vi den på svag värme. Vi vill ju att moset ska vara varmt. Men det får inte koka för mycket så att det bränner liksom. Och så kolla här, fint det blir. Det ser nästan ut som Kilimanjaro en tidig morgon. Det liksom ångar upp över fjälltoppen. Uff, man känner hur liksom shamanerna kommer. Oj, oj. Så. Det här kommer vara väldigt varmt nu. Men, oj, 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 oj. Jag vill inte. Ingen potatis får gå till spillo. Så. Nu ser vi, har ju skårat den här. Då blir det väldigt mycket enklare att skala den. Fast den är jävligt varm alltså. Det är så varmt så att det är varmt. Det är så varmt. Så att det är varmt. Mjölken och smöret har kokat upp här så vi börjar lägga i potatisarna här i. Då har vi den uppkokta mjölken, den mjöliga potatisen och det smälta smöret. Nu ska vi bara göra mos av det här. En ballongvisp. Tänk på det när ni gör mos. Vispa inte för hårt och för länge, för då kan det bli klister av det. Det går ju att äta det med, men det blir inte lika trevligt. Liksom. Vilket guld! Och som ni kollar här, ser ni nu att det är små prickar här i? Och det är det här stekskyn som är där. Om vi exempelvis skulle vara på en restaurang eller så, då skulle vi sila den här såsen. Vi skulle inte göra riktigt på samma vis, men då får man ut det, då får du mycket slätsås. Men det här är husmanskost. Det här ska vi äta hemma när vi har varit och jobbat, hej och hå. Det är så trevligt. Syns att det är hemmagjort liksom. Och framförallt, det är galet gott. Sen har vi då de rårörda lingonen. Färdiga. Pressgurkan. Och hur ser man att den är klar? Jo, då har den liksom... Den har liksom flärpat ihop sig helt sladdrig liksom. Varm, skön sommardag. Åh, jag blev tårögd. Liksom. Galet jävla gott. Mm. Och då, i och med att vi har gräddsås här, är det lite fett. Och syran i ättikan balanserar ut det. Så att det blir lite syrligt bett i de här gurkbitarna som kommer liksom att få gräddsåsen att lyfta ännu mer. Rårörda lingon. Lingon är också syrligt, men samtidigt sött. Lite pressgurka. Lite lingon. Mm. Den är min. Åh, kolla in här. Min morfar, han satt alltid och nynnade när han åt något som var väldigt gott. Jag gör det också. Mm. Mm. Alltså, fy fan vad gott. Mm. Synte, du måste äta här. Kom där. Kom där, ska du få en riktig bomb alltså. Mr. Bombastic. Mm. Oj, oj, oj. Mm. Ha. Fan vad gott det var, eller? Det här är...
Det är Sverige på en tallrik. Mm. Ska du säga hej då kanske? Hej då. Det är inte tid mer nu. Vi hörs. Det är min, Sumpe. Mm.